och som kan få mig att tro. Mjuka så som sammet de smeker, de utstrålar lugn och ger ro. Leende, guldbruna ögon har jag förälskat mig i. Just dina guldbruna ögon, så blå kan de aldrig mer bli. Hallå där, välkommen till kanalen. Ja, idag är vi på väg till Thomas. Thomas som har den där John Deeren han har byggt om. Han har byggt ju den till en skördare med frontaggregat och grejer. Ja, det heter väl aggregat. Men idag är han ju ute i skogen och kör för fulla muggar, så att det vill man ju se. Man vill ju se den in action. Så att jag tänkte att, jag är på väg dit, så att jag är ju alldeles strax snart framme. Men ja, vi kör på det. Och sen vill jag tacka alla som gillar och kommenterar och prenumererar. För det hoppas jag att du gör. Så kan det bli fler sådana här utflykter på lördagar när det inte finns något annat att göra. Ja, nej men häng med nu så tittar vi på traktorn som Thomas har byggt. Tjänare Thomas. Hej, välkommen. Ja, men tackar. Till skogs. Ja, nu är vi äntligen här. Det gick ganska fort att månaderna gick och det var. Ja, precis. Det rasslar till. Ja. Och nu är det ju en 10-12 grader kallt. Så. Ja, det var riktig vinterdag. Det var första vinterdagen det här. Ja. Ja. Var det rätt dag? Ja, precis. Men lite sol på ett sätt. Ja, precis. Ja, här står vi med
underverket vad jag tänkte säga. Men det, Ja. det är det ju. Det är i sitt rätta element i alla fall. Ja, ja den Ja. tar sig fram rätt bra. Ja. Ja, och meningen vi skulle lägga på kedjorna nu på morgonen, men det var så knappt om tid så att vi kör utan. Ja. Ja. Annars skulle vi tänkt att lagt på kedjorna bak. Ja, Men än är det ingen fara i den här terrängen. Nej. Nej, men jag tänkte på, jag hade ju ställt några frågor på Facebook där om det var någon som vill undra någonting om den. Och då var det just med framaxeln och den här låsningen. Ja, just det. De tror inte att det håller riktigt. De tror inte det håller. Nej. De är... Nej, ja alltså det här är ju maskin nummer 2 faktiskt. Ja. Jag jobbade ju på Nylunds maskiner i Östersund och som John Deere återförsäljare. Då byggde vi den första. Ja. Och det är ju faktiskt 30 år sedan. Ja. Ja, över 30 år sedan. Och den maskinen har ju också hittat så att säga, så att den håller och den går. Ja. Men det som skiljer, det tror jag vi var inne på förra gången också. Det är det att den här 2850 som den här bygger på, den har ju förhöjd lyftkraft. Ja. Så då är hela chassit så att säga då förstärkt. Så hela traktorkroppen är förstärkt. Ja. Plus att jag har ju fäst in det som jag beskrev förut i samma infästningspunkter som en frontlastare är. Ja, exakt. Ja. Men vi kan väl titta på infästningen hur det ser ut. Det gör det. Det är klart att när jag inte har framaxeln låst, då pendlar den ju så att säga och rör sig. Och då blir det ju igen en tyngd. Ja. Det är ju den påkänning som finns. Och den är ju ingen större på den här än när man har en frontlastare. Ja. Sen när jag går ut till sida, då ser jag ju de här kolvarna så att säga, som går ner direkt på här. Så de går ju inte ens på framaxeln, de går ju på leden här. Ja, just det. Så att den avlastar ju helt och hållet kan man säga. Så jag tror att det är det som gör att det har hållit. Ja. Och den lösningen hade precis samma lösning hade på den första också för 30 år sedan. Ja. Ja. Så att, Och då blir den som helt stum. ja, alltså om jag går ut och belastar så att säga, ett sida, då blir ju den kolven på den sidan som står. Och det enda jag gör, det är igen när det sitter en ventil som låser inne oljan. Så när jag kör i skogen och har kran närmare mig, då låser jag upp och då kan den röra sig och då flyttas ju oljan bara fram och tillbaks. Ja, precis. Ja. Och så fort att jag ville ha stabilitet, då låser jag och då står han i det läge han var. Ja, just det. Ja. Så att, ja. Den första har hållit och den här har hållit nu då, det är ju bara hobbykörning för sig. Jag har kört 1 hektar slutavverkning och så har jag kört kanske 10 hektar gallring ungefär. Ja. Men inga problem. Nej, det är ju som på hobbynivå, jag jobbar ju heltid men nästa år är planen då att jobba halvtid och försöka ägna mig lite mer åt skogen. Det är väl det som var hela planen med den här maskinen, att bygga den och ha så att säga kunna köra som halvpensionär. Ja, precis. Just, ja, det är fint. Mm. Just. Så att jag hoppas att det håller. Jag tror att det håller. Ja. Ja. Ja, du har ju testat den lite grann. Så Ja, precis. Och den är ju... Det lilla man har sett här nu då är att den är ganska smidig att ta sig fram i skogen och terrängen. Ja, vi kör ju med Vimex 610 bakom. Ja. Och jag får nog se till att jag inte gör för tajt. Ja, för då kommer inte den fram. Nej, det är så. Ja, det är så. Ja. Snurrar jag lite för mycket, så att säga, lite för tajt, då jag måste se till att det finns lite plats. Och det är lätt till så här. Och man är ju nybörjare, det är ju bara så i det här. Ja, men jag kanske har kört liksom, det som jag sa, lite grann. Men tänk de som kör hela dagarna i många år, vilken kunskap de har. Ja, och men få exakt. flyt på grejerna. Ja, precis. Ja, du har ju inhandlat en Vimex. Ja, en Vimex 610. Ja. Var den begagnad? Eller Ja, den är begagnad. Den är 2017. Ja. Den har bara gått 2000 timmar så att säga. Så den lastar 5 ton och väger 5 ton. Ja. Ja, det är klart, det kanske inte blir så mycket drifttimmar på en sån där heller. Nej, den har ju nog inte gått något våldsamt hårt så att säga. Så att, en fin maskin. Vi kan ju titta på den sen lite grann. Ja, men det kan vi göra. Jag letar mig ut här en liten sväng till och så kör vi något trän till och testar lite grann. Ja, men gör det så får vi se hur han rör sig. Ja, precis. Jag lyfter undan de här först. Jag tror att ta mig den här vägen ut. Ja.
Hallå. Han gjorde 2 vurpor på den här. Jag såg det. Höll gubben och grejerna. Nej, glasögon gick sönder. Åh fan. Men jag hittade igen smådelarna. Jo. Ja, det är sådär när man är... Ja. Jag har isfläck antar jag. Ah, det var någon liten sten som stack upp. Ja, men Thomas, tack för att vi fick komma och titta på Tack för att du kom och titta. maskinen i verkliga livet. Ja, precis. Så att säga, där den ska vara. Ja. Det var roligt. Ja. Det är rätt smidig och sådär, så tycker jag i alla fall. Ja, jag tycker ju det. Nu är man ju inte så erfaren så att säga. Jag har ju bara kört den här. Jag har aldrig kört någon annan så att säga. Så att de har ju lite att jämföra med. Ja. Men det är väl lite roligt. Alltså, jag vet, ända sedan den gången vi sålde den här så att säga, så har jag ändå haft med mig liksom att det vore roligt att bygga in åt sig själv och lägga ner lite mer jobb på det liksom. Ja. För då var det liksom bråttom. Ja. Ut liksom. Ja, visst. Ja. Men nu när jag stökar själv då är det inte den pressen så att säga, utan då kan man... Nej, det är inte tänkt att bygga något mer. Nej. Du ska bara vidareutveckla den här kanske? Ja, lite bromsar jag ska lägga på så att bromsarna går på samma knapp som låser brandaxeln. Ja, precis. Ja. Men om det är någon som skulle vilja göra en likadan så har jag gott om ritningar så att jag kan bidra med mycket hjälp. Ja, det låter bra. Ja, precis. Kontakta dig. Ja, precis. Ja, nej, men jag tror att jag ska springa ner och titta till syrran din, Elisabeth, och titta på Vimic. Ja, jag hänger med ner jag också. Ja, men gör det. Ska du provköra den här nere? Nej, jag tror att det är stabilare att gå. Eller ja, det är ju kanske inte. Ja, det är bra. Om du lullar med det. Ja, gör det. Bra. I'm just a music man. Melodies are so far my best friend, but my words are coming.